Hallå! Nu står du upp och jag sitter ner och jag har mikrofonen. Då ska vi läsa. Ja, det blev nog så. Jag fick mikrofonen, jag får göra presentationen. Hej och välkomna, kul att ni kunde komma hit. Jag kan säga redan nu att ni är vår bästa publik någonsin. Ge er själva en applåd. Detta är Joel och jag, heter vi. Och då är detta Joel, som spelar klassisk gitarr. Jag. Ja, det är Joel och jag. Jag spelar elgitarr och heter Kristoffer. Men tack så mycket. Och vi ska inleda med ett stycke av Isaac Albanese som heter Asturias. Och det är skrivet för piano egentligen, men nu spelar Joel på gitarr och då fick jag hitta på en elgitarrstämma till det. Så att, specialskriven elgitarrstämma till Asturias. Ja! Då ser vi så här så länge. Thank you.
Precis, det är hemma. Ja, tack så jättemycket. Nästa stycke är skrivet av H. Eckels. Henry Eckels, som vi alla känner till från P3. Och stycket heter Sonat. Heter det, och så är det första satsen ett lag ur sonat, och det han var inte alls på P3, utan han var en barocktonsättare på 1700-talet som egentligen bara skrivit ett stycke vad vi vet, den här Henry Eckers, och det är just den här sonaten, och den spelas bara möjliga instrument, kontrabas och tuba och altfiol har spelat den med, och nu elgitarr. Men väldigt vacker, tycker jag.
så mycket. Egentligen är det Joel som ska sköta presentationen, för han kan mer om stycken än vad jag gör, men han ska stämma också. Men jag kan säga att nästa stycke ska som vi ska spela heter La Catedral. Och är skriven av Barrios. Gissar jag, det var rätt. Ja. Och då får du berätta lite om det. Barrios levde i Latinamerika på början av 1900-talet och envisades med att vara utklädd till indianen när han spelade. Och nådde faktiskt en viss framgång. Jag åkte till Wien och studerade musik. Det hör man faktiskt på den här musiken. Dock förtäljer jag inte historien om han var utklädd till indian då. Det här är tredje satsen, ska gestalta hur en man har gått in, Barrios då, har gått in i en kyrka och sen så är han på väg ut och solen liksom strålar in genom fönstren på den här kyrkan. Solemna lego, solemna heter den sista satsen där. Ja. Thank you.
Tack så jättemycket för att ni är här med oss. Och två andra aktörer så är det gitarrfest den 29 februari, skottdagen. Då ska vi ha gitarrfest här på Dunkers och då är det tre aktörer som spelar och vi är en av dem och då kommer vi köra 45 minuter. Så att ni är hjärtligt välkomna då. Tack så mycket för att ni kom. Sitt gärna kvar. Alldeles strax så är det konsertfilm med Kulturskolans Lady Gaga. Men först lite kort också vill jag bara passa på och säga att de andra aktörerna som kommer till gitarrfesten är Stephanie Jones, internationell klassisk gitarrist, och det är Gilad Axelman som är klassisk jazzgitarrist. Så att missa inte gitarrfest den 29 februari om ni vill höra mer. Höra gitarr en hel kväll.